nu har vi ett stort jävla problem. För 23 år sedan kunde man ju ha en strippa på scen. Det kan man inte ha idag. Då kommer MeToo och sätter dit oss. Det går ju. Så att vi har fixat en jävligt hårig grek istället. Hoppas det är riktigt. How do you think the teacher's gonna look like this year, right? Now
Kom igen. Ska inte glömma Brandbergen. Och då vill vi, vi sjunger inte såna konstiga sånger. Ja, vi är från Brandbergen. Nej, det var inte. Vi får Nacka och Södermalm, sluta. Nu kör vi. Tjena morsan. Alltså inte min morsa, men Johans morsa. Hon är här också. Jag har en svärmor här idag, en ex-svärmor. Jag har en ny fru och ett nytt barn och lite mer. Ja, Conny Lind står mitt i publiken. Och där har vi en till från Björn. Och där har vi gitarristen i oss i bandet. Vad har vi mer här? Nu ska vi kolla. Där står en tjej och gör några konstiga tecken. Då har vi Kjocko Nackamora. Lina Skogskatten. Nu är hon här också. Conny. Och hans fru. Daniel. Roger. Robban. Ja, det är fan allihopa här. Nu kör vi! I can't wait to feel your love tonight.
All right. Det är bara en låt kvar nu. Joakim Lind till... Joakim Lind till receptionen. Uffe Tapper väntar. Här kommer min absolut bästa vän och vapendragare genom livet. Vi har fan gått... Ja, vi ska inte säga något.
som ska köra mig hem med sin nya Enköping taxi. Det ser ut som 23 år igen. Jag tappar brallorna för fan.